Välkommen till DKS Disneyvecka! Och det är Malin som ska köra Aladdin! Kör igång! Låt oss hoppa lite på kryckor med fötter! Oh, där kommer en pil! Inte göra så taskigt mot Aladdin! Och där har vi en snubbe som håller i en tunna. Blir rött kort åt han där alltså. Yeah. Kan inte säga orden. Det var ingenting i den där krukan. Oschysst. Om det är saker ska man ha hemma, då kan man hoppa högt upp i skyn. Nej, förresten, jag är höjdrädd. Se, vi har ett bröd. Mammas tvätt. Mer krukor. Är krukorna stad det här nu? Oj, en till kruka. Jag älskar bröd. Det kan vara mörkt, det kan vara ljust, det kan vara litet, det kan vara stort, det kan vara mjukt, det kan vara hårt. Är förresten helst mjukt. Vill jag lagom hårt om man tänker på vitlöksbröd. Det är gött. Ah, en boss. Det där funkar inte på mig. Jag är här uppe, pucko. Jag är här uppe. Här, ta äpplen. Äpplen. Vill ha äpplen. Ta äpplen. Äpplen! Äter till folket. Jag är smart. Jag pissar på dig. Du och jag dansar lite. Oops, dansar tango. Ta-da! Det här var enkelt ju. Det är full pott där. Okej, det är full pott. Vissa ingen knife. Kalkon, säger vi. Eller kyckling, kalkon. Den är stor. Låt oss glida ner. Wow. Pickar du på, pappa? Ner? Ska vi ner? Ja. Går vi ner då? Guld! Massvis med guld! Vad fan flyger du iväg utan mig för? Mattjävel. Stenar! Vad fan är det som rullar ner stenar? Vad är det här bra för? Ska vi flyga matta nu? Nej, inte. Det är tid det här, Söre. Inte... Wow! Dröja... Ah, shit! Dröja kvar för länge då, ma. Men nu har klanten nog att ramla ner ändå. Klara med det, konstigt nog. Skills, man! Skills! Holy shit! Nu är det mattan här! Holy mal! Oh. Alltså, hallå! Sluta! Oh. Trångt! Klarar vi det? Här var det verkligen så kort. Okej. Okay. Det där var gott det där! Jävla flygande kruka! Mitt knä gör ont, mamma. Pussa mitt knä. Tack. Nu kan ni fortsätta spela. Wow. Men vi klarar ändå. Vi klarar ändå. Ja, just det. De här tungorna. Shit. Hej då, fågel. We can do this, people. We can do this. Nej. Ni såg inte det där. Äpple! Varsågod! Äpple! Shit! Äpple! Det är ju mesigt att bli tagen av äpple! Det värsta fängelsehål om det här! Vad fan? Inte schysst! Vad är du för trollad, apa? Fy! Trappor! Just skeletthuven! Huh! Träningsverk! I vänstra armen. Vad har vi här? Bröd. Smörgås. Jag vill ha det smörgås. Yes. Nej, men det är ju Jafar. Vad gjorde det? Ha. Dumma Jafar. Jag kan släppa på honom ändå, det är gött.
Nu ska det gå dåligt så börjar det klia på ögonbrynet också. Så. Min timing är dålig. Nu kliar vi näsan också. Vad kliar man med näsan? Jag är upptagen med vad jag far här. Man ska aldrig ge upp. Åh nej, jag far. Blir en orm. Kärleken blev sen till slut sann. Slutet så blev Aladdin och Jasmine tillsammans och de levde lyckliga i alla sina dagar. Jag berättade just nyss för de som tittar på videon att Aladdin och Jasmine blir tillsammans här på slutet så att de lever lyckliga i alla sina dagar. Har du spelat ut? Ja. Då har jag tittat på lite. Ja. Jaha! Vafan? Ja, men vi hörs. Syns. YouTube.